Hej alla barn! Här ska ni få se vad vi håller på med hela dagen lång. Nu är vi ute och åker på Billingen. Mycket fint här. Så ska vi åka runt liksom Billingen och komma på andra sidan. Om ni fattar. Men nu händer det inte så mycket roligt här tror jag. Vi är snart och vi åker mot Timmerstala, gamla vägen. Så ser det ut i Skaraborg på Billingen. Och alla träd. Här kommer många, många träd. Jag tror det kan vara kanske körsbärsbom, men jag vet inte. Jag kan inte så bra. Det kommer lite mera filmer sen. Hej då så länge. Nu har vi kommit till Varnhem. Nu är det, blir det kultur på hög nivå. Här har vi lite fina träd. Ser ni där? Så. Och så han som går här. Kommer vi till klosterkyrkan snart. Här är klostergården. Här ska vi fika sen. Vi ska ta en liten intressant liten promenad bakom kyrkan. Vi ska gå upp till något som heter Katagård. Hej, säg hej till publiken. Hej, han är inte. Och här har vi. Ja, här har vi kyrkan. Klosterkyrkan Varnhem. Återkommer om en stund. Hej då så länge. Nu är vi i Varnhem. Och nu ska vi gå en liten promenadslinga på ett par kilometer som heter Rosenstigen. Och det ska tydligen vara något väldigt fint. Och ser vi något väldigt fint efter vägen så filmar vi igen. Hej då så länge. Nu har vi kommit till något forsliknande vatten här ut med Rosenstigen. Vi får se vad som händer längre fram. Men här var det lite häftigt. Här var det något kalkbrott här någon gång. Typ några hundra år sedan. Ungefär 200 år sedan. Mer. Det ser lite roligt ut. En trappa här. Men jag vill inte gå ner i vattnet för då blir jag nog väldigt blöt. Lite häftigt. Där uppe går farsan, farfar, går, svärfar. Går där framme. Han har bråttom. Det är lite kalla vindar idag. Men det får vi tåla. Kommer det någon fin liten stenbro här framme ser jag. Sådär. Och där är farfar, pappa, svärfar. Så. Promenaden tar slut där uppe mellan träden. Ett hus, det är Katagård. Det handlar om en kvinna. De har hittat kvarlevor och hur gammal hon är, det kommer inte jag ihåg. Men ni kan googla på Katagård. Så kommer vi tillbaka till Varnhems kyrka där. Och i det gråa huset där framme så finns det fika att köpa tror vi. Annars får vi fika när vi kommer hem. Hej då ungar!